Jag tänkte kort berätta lite grann om de spelregler vi har tänkt oss här. Det är så att jag kommer att be debattörerna att inleda med ett inledningsanförande där man får 3 minuter på sig att egentligen svara på de frågeställningarna. Att ge sin inställning och sina synpunkter kring en frågeställning. Därefter så kommer nästa par 2-3 minuter att göra samma sak. Därefter så hade vi tänkt att påbörja vårt replikskifte. Vi hade tänkt oss att vi ska hålla oss till ungefär 3 minuters tid. Är det så att vi märker att debattörerna blir fåordiga så har vi möjligheten att ställa frågor. Jag har med mig några frågor som jag tänkte skulle kunna vara till hjälp i det här, men det är också så att vi kommer efter det här replikskiftet att ha en frågestund för de av oss med här som vill ställa frågor. Efter den sista frågestunden där ni alla här får möjligheten att lyfta era frågor kring religion och integration så kommer respektive part att få ha en avslutningsanförande där de syr ihop säkert med sina tankar och idéer kring det här. Vi filmar det här idag och vi kommer också att lägga upp det här på Facebook och på vår hemsida så att den är tillgänglig för alla som nu vill titta på debatten en gång till eller för de som tyvärr inte har möjlighet att vara med här. Inga frågor så här långt på genomförandet. Då börjar jag egentligen med, ja det var dig Tommy, tänkte jag börja med. Frågan är egentligen den samma till er båda två och det handlar om just att religion och integration är ju ändå två väldigt kontroversiella och känsliga frågor i Sverige idag. Och jag skulle till en början vilja veta då hur Sverigedemokraterna ställer sig kring frågorna som berör de här två heta ämnena. Ja just det hade jag tänkt svara på i mitt inledningsanförande. Ja men det är på inledningsanförandet. Okej, jag kör igång alltså. Kör igång. Okej. Ja, först vill jag tacka för inbjudan här från Humanisterna och dess lokalavdelning i Södermanland. Och ska vi se. 3 minuter. Sverigedemokraterna är ju ett, enligt sitt principprogram som jag är med här som fusklapp, ett icke-konfessionellt parti. Som sluter upp bakom en grundläggande religionsfrihet. Envar har rätt till sin tro eller övertygelse, vare sig den är monoteistisk eller polyteistisk eller någonting annat, förutsatt att man följer Sveriges rikes lagar. Vi motsätter oss också positiv särbehandling utifrån religionsuppfattning, ska jag tillägga. Däremot anser vi inte att den svenska staten kan eller bör vara religiöst neutral då. I vårt principprogram så står följande. Citat, Sverige har varit ett kristet land i över 1000 år. Kristendomen är intimt sammanvävd med den svenska kulturen och identiteten. Kristendomen bör i kraft av sin historia tillåtas att inneha en särställning i förhållande till andra religioner i Sverige. Slutcitat. Därmed inte sagt att vi för någon tillbakagång till statskyrkan. Jag är själv inte med där för övrigt. Framförallt är ju SD skeptiskt inställd till mantrat vi måste förbättra integrationen som en universallösning för att lösa de betydande problem som massinvandringen ställer till. Och så länge den här immigrationen då vidmakthålls på den nuvarande nivån eller blir större så finns det ju inga som helst chanser att åstadkomma någon som helst integration egentligen. Sen när det gäller religionens betydelse för integrationen så som är temat för kvällen så är situationen ganska komplex då. Men om den... Har vi bara 30 sekunder kvar? Vågar om vi behöver utöka tiden? Ja. Vi utökar till 5 minuter istället. Okej, tack.
Om den religiösa identiteten kan bidraga till att individer, familjer, grupper känner sig mera hemma i vårt svenska samhälle, så är detta givetvis bra. Dock vill jag understryka att vi Sverigedemokrater avvisar den mångkulturalistiska ideologi som ligger bakom dagens integrationsbegrepp och även de problem som finns i samhället i anslutning till detta. Och som har beslutats om i flera regeringspropositioner 1975, 89, 97 och senast 2010. I vår tolkning så är begreppet mångkultur synonymt med den politiska idén om att det är positivt för ett samhälle att inom sig rymma en mängd olika nationella kulturer, men däremot sakna en överordnad majoritetskultur och identitet. Vi kan ju ganska lätt konstatera att mångkulturen och integrationspolitiken i förening med den svenska immigrationspolitiken lett till svårartade konsekvenser i form av allhanda problem med vissa zoner och områden som är helt laglösa så gott som. Där polis, räddningspersonal med flera angrips med stenar och annat. Där antisemitismen breder ut sig i Malmö. Och där en del ungdomar med muslimsk bakgrund åker till konflikthärdar i Mellanöstern för att utkämpa krig där. Okej. Sverigedemokraternas alternativ är en återgång till en gemensamhetsskapande assimilationspolitik liknande den som fanns i Sverige före 1975 och som alla var överens om då. Eller enklare uttryckt, att ta seden dit man kommer. Tack så mycket. Christer, samma tema. Samma tema. Som sekulär humanist så har jag vissa grundläggande premisser eller ingångsvärden i den här diskussionen som jag tror skiljer sig rätt mycket från det du just nu redovisade. För det första så är det så här att vi tror inte att människan är skapad av Gud, och därför är inte människan, har inte människan en essens som är specifik för människan eller vissa mänskliga kategorier. Vad jag menar med det är att muslimer är inte på ett visst sätt, liksom svarta är inte på ett visst sätt eller kvinnor är inte på ett visst sätt. I den sekulär humanistiska livsåskådningen så ligger föreställningen om en icke-essentialistisk människosyn, alltså varje människa måste bedömas utifrån sina egna premisser som individ. Därför blir det så att säga meningslöst att tala om muslimer som en kategori eller som en grupp, eller svarta eller kristna för den delen. Utan varje människa, oavsett var han eller hon bor i världen, som kommer till Sverige måste bedömas som individ. Och där ligger en grundläggande, tror jag, skillnad i Sverigedemokraternas essentialistiska människosyn, som har väldigt mycket gemensamt med religiös människosyn faktiskt, och den sekulärhumanistiska icke-essentialistiska människosynen. Det står i något av era program, har jag läst, att ju längre bort ifrån någon kommer, desto mer främmande är den personens kultur i förhållande till Sverige. Jag ska berätta om en egen erfarenhet. Jag reste till Kina för några år sedan, till Peking, och blev väldigt väl omhändertagen av en ung kinesisk tjej som blev vår guide. Vi åkte dit med familjen. Hon talade perfekt engelska, hon visade oss runt överallt. Hon var precis som oss, kan man säga, när det gäller värderingar och alla andra avseenden. En dag så tog hon med oss ut till sina föräldrar som bodde 3 timmar med bil ifrån Peking. Vi hyrde en bil och så körde vi ut på den kinesiska landsbygden och träffade hennes föräldrar. De levde ungefär som vi gjorde i Sverige på 1850-talet. De var bönder, de talade förstås ingen engelska. Och det var alldeles uppenbart att skillnaden mellan den här välutbildade tjejen i Peking och hennes föräldrar var oändligt mycket större än skillnaden mellan den här tjejen i Peking och oss som kom till Sverige. Så att avstånd är alltså inte en faktor som avgör vilka värderingar eller vilken kultur människor har. Utan det som avgör är ju bildning, välfärdsutveckling, information, kunskap.
Och med detta så menar jag att varje människa som söker skydd i Sverige måste prövas på den principen som individ, och man måste se att den människan kan anamma de svenska lagar som gäller. Det håller jag naturligtvis med om att man måste göra. Men det går inte att, så att säga, avfärda dem som kategori. Och det tycker jag är ett grundläggande problem i Sverigedemokraternas människosyn. Det är den här essentialistiska, kategoriserande synen på människor. Sen är det, tycker jag, ett bekymmer att vi har bara ett parti i riksdagen idag som faktiskt inte vill ha en sekulär stat. Och det är Sverigedemokraterna. Det står i ert principprogram att ni anser att staten inte ska vara religiöst neutral eller livsåskådningsneutral, utan att kristendomen ska premieras. Och du talar själv om det, om att vi har en kristen identitet. Och du säger att, det är ganska intressant att du säger att du är emot positiv särbehandling, sa du. Men inte negativ särbehandling, förmodar jag då, eftersom du valde att bara tala om positiv särbehandling. Du menar att vi kan negativt särbehandla muslimer, positivt särbehandla kristendomen. För det första är det ju så att Sverige är inte ett kristet land. Det är ganska länge sedan som en majoritet av svenska folket var kristna. Faktum är att en majoritet av svenska folket inte heller är muslimer, utan de är icke-religiösa. Enligt alla opinionsundersökningar som har gjorts, även Svenska kyrkans egna opinionsundersökningar, så är en absolut majoritet av svenska folket icke-religiösa. Så vi har inte en kristen identitet. Och då menar jag att vi måste värna det sekulära samhället och den sekulära staten. Det är humanisternas uppfattning. Och då ska inte kristendomen ges en positiv särbehandling, som ju Sverigedemokraterna vill i sitt program. Så sammanfattningsvis, alla människor ska vara välkomna och naturligtvis behöva följa svensk lag. Tack, men vi ska inte kategorisera människor utifrån varifrån de kommer eller vilken livsåskådning de kommer. Det är en grundprincip. Och för att kunna bemöta alla med samma respekt och samma värdighet, så ska vi upprätthålla den sekulära staten som Sverigedemokraterna vill underminera. Tack. Så, Tommy. Nu ska jag bara bläddra fram mina papper här. Är det 3 minuter också? Eller? Det är 3 minuter. Okay. Vi kör 3 minuter åt gången. Ja. Christer Sturmark sa här inledningsvis att inom humanisterna tror man inte att människan har något gudomligt ursprung. Och det är väl en fråga som Sverigedemokraterna överhuvudtaget inte tar ställning till, huruvida det finns en gud eller inte. Sen är jag personligen har en religiös förvissning på kristen grund. Det har jag väl aldrig gjort någon hemlighet av. Och det finns många andra inom partiet som är troende också, lika väl som det finns stenhårda ateister. Så att frågan om Gud finns eller inte är ju inte viktig just i det sammanhanget. Men det som gör att vi då säger att den svenska staten inte ska vara neutral religionsmässigt, det är ju, har ju inte så mycket att göra med hur många troende det finns i Sverige nu. Det är kanske inte speciellt många. Men de traditioner, seder, högtider som kommer utav kristendomen och som tillsammans med annat har format den svenska identiteten, det ser vi som oerhört värdefullt för att som ett sammanhållande kitt faktiskt för att KITT den stavningen, för att inte för att vi ska ha ett någorlunda stabilt samhälle med den gemenskap som på många sätt inte finns idag. Sen har vi ingen speciell fördom mot muslimer i sig. Alltså det viktiga är ju att personer som kommer hit till Sverige har en vilja och en förmåga att anpassa sig till grundläggande svenska förhållanden, även om man naturligtvis har full rätt, som vi ser det, att äta sin egen mat, att fira egna högtider och så vidare. Det har vi ingenting emot. Men den erfarenhet som finns från Sverige och andra västländer visar ju att just personer som har islam som religion
har oftast svårare än personer från andra religioner att anpassa sig till, till de demokratiska västerländska värdena och överhuvudtaget interagera med andra religioner. Det finns ju inga sådana problem hos judar eller buddhister eller hinduer i någon större utsträckning, i alla fall som vi ser det. Okej, okay. det är okej. Okay. Han är det mest. Tycker du att det känns bra med den här formen med 3 minuter? Det fungerar så. Ja, då, det är bra att man har något riktmärke att hålla sig till. Bra, Christian. Jag tänker, för första så säger du att du ser inga exempel på det hos judar och buddhister. Det är ju helt enkelt inte sant. Idag har du extremistiska buddhister i Burma och på Sri Lanka som misshandlar muslimer för att de anses konkurrera med den buddhistiska läran. Du har ultraortodoxa judiska bosättare som bosätter sig på Västbanken för att de väntar på Messias. Och enligt Bibeln så måste de bo just där för att annars kommer inte Messias till jorden. Och så vidare. Så det är klart att du har extremister inom alla religioner till att börja med. Sen tycker jag det är lite kul att du talar om att det finns stenhårda ateister. Men du talar inte om era stenhårda troende som ni har i Sverigedemokraterna. Ni har ju evolutionsförnekare och kreationister till och med i partistyrelsen. Vilket är ganska problematiskt om man säger sig vara ett parti som värnar om fakta och vetenskap. Men det kanske ni inte gör, vad vet jag. I vilket fall som helst, jag tror inte att man firar jul gör samhället mer stabilt. Du säger att du vill värna våra högtider. Jag vill naturligtvis inte ta bort våra högtider heller och våra, så att säga, helger, va? Nu är ju julen inte en kristen företeelse. Det är ju en sentida på hit. Jag menar, man firade midvintersolståndet, tror jag det hette. Och samma sak med påsken. Easter kommer ju av den germanska gudinnan Oestre som var en gryningsgudinna. Det är inte heller en kristen tradition, utan det kom senare. Men det spelar ingen roll, tycker jag, vilken tradition de här helgerna ursprungligen kommer ifrån. Jag håller med dig om att det är bra att ett samhälle har en del gemensamma ledighetsperioder. Och de kan man ju naturligtvis fira vare sig man är religiös eller inte. Det jag vänder mig emot, det är föreställningen om att vi ska upprätthålla en kristen identitet. Alltså det svenska samhället har ju utvecklat sina nuvarande värderingar, inte tack vare kristendomen utan trots kristendomen. Alltså vår acceptans för homosexuella, till exempel samkönade äktenskap, kvinnor jämställda med män och så vidare. Får jag fråga dig, är det så att Sverigedemokraterna till exempel inte vill tillåta samkönade äktenskap? Jag vet faktiskt inte hur det är på den punkten, så jag frågar nyfiket. Och jag kan sluta där också. Hur ser ni på det? Samkönade äktenskap. Okej, okay, då kan jag ta och börja med den frågan. Sverigedemokraternas inställning är att vi inte vill tvinga vigselförrättare, vare sig i kyrkor eller andra sammanhang, att viga samkönade par. Det är vår inställning. Men om personen vill viga sig någon annanstans eller inte alls, det spelar ingen större roll för oss. Sen kan man ju ha olika syn överhuvudtaget på samkönade vigslar utifrån sin egen religiösa tro och så. Det har vi också förståelse för. Men det ska vara lagligt alltså med samkönade äktenskap? Det är min fråga. Okej, okay. Jag är faktiskt inte helt klar vad SDs officiella hållning är, den frågan är, måste jag säga. Men jag tror att vi godtar det, fast vi inte vill påtvinga några att viga samkönade par utifrån det egna samvetet exempelvis. Du sa att jag inte nämnde så mycket om troende sverigedemokrater. Men jag nämnde att det fanns... Stenhårda. Stenhårt troende, jag vet inte. Så stenhårda ateister nämligen. Ja, okej. Okay. Tänkte jag att det borde vara samma sak med stenhårda troende. Ja. Just det, varenda gång du öppnar munnen nu så förlänger jag. Ja, det är bra. Okej. Jag vet inte hur pass stor utsträckning hos SDs troende personer, och det finns ju ett antal, är stenhårda på samma sätt som ateisterna är stenhårda. Det kanske betyder mindre. Men alla... Såväl ateister som troende
är naturligtvis välkomna i Sverigedemokraterna. Och sen nämnde du här att det finns extremistiska buddhister i, på Sri Lanka till exempel. Det finns våldsamma judiska bosättare i Mellanöstern. Och det måste vara, men det jag menade det var alltså förmågan att anpassa sig till förhållanden i västerlandet. Sen kan ju, ja, beroende på omständigheterna, personer radikaliseras i sina respektive närområden. Det är jag fullt medveten om. Likaså i konflikten mellan hinduer och muslimer i Indien till exempel. Nej, det är naturligtvis så att högtider som jul och påsk har upplandats med hedniska element. Det var väl så att när man skulle börja fira Jesu födelse så tyckte man väl då för 30 många år sedan att man kunde göra det vid en tid på året då man redan hade en tradition av att festa till ordentligt. Så att jag tycker likväl att man kan kalla de här högtiderna i grunden kristna. Men det spelar egentligen ingen roll. Midsommar är ju ingen kristen högtid, men det är också en högtid med stor betydelse i den svenska kulturen. 3 minuter. Nej, men jag tror att det är ganska okontroversiellt att vi har vissa helger som människor är lediga på. Va? Det behöver vi nog inte orda om. Men det jag vänder mig mot är ju den här grundansatsen att staten inte ska vara religiöst neutral utan premiera kristendomen. Alltså det senaste exemplet på det i SDs politik, det är ju att man nu tänker rösta med alliansens förslag att faktiskt riva upp nuvarande skollagen där det står att skolutbildningen ska vara icke-konfessionell, står det idag. Och man vill ändra det till att vissa enstaka konfessionella inslag ska vara tillåtna i skolutbildningen. Och så säger man då att det är för att lagen är otydlig nu, vi vill göra den tydligare. Det är väl alldeles uppenbart att det är tydligare med inga konfessionella inslag än vissa enstaka konfessionella inslag. Och om jag har förstått saken rätt så kommer Sverigedemokraterna rösta med alliansen i detta den 16 april när det röstas. Och det är i alla fall en förutsättning för att lagen ska gå igenom. Och man kan tycka att det är en symbolfråga, det är liksom en bagatell, skolavslutning och så här. Men det är ett väldigt grundläggande ingrepp i idén om en sekulär stat. Och ni är fortfarande det enda parti i riksdagen som faktiskt inte vill ha en sekulär stat. Utan som vill ha en stat som premierar kristendomen. Och för mig är det helt obegripligt att man vill detta när vi lever i ett land som är och bör vara sekulärt. Och där de allra flesta människorna är icke-religiösa. Varför inte säga då istället att religion bör vara en privatsak. Och att staten inte ska lägga sig i vilka religiösa uppfattningar man praktiserar. Och varken premiera eller motarbeta dem. Ja, stannade. Ja, det är ju visst intressant att vi säger uttryckligen att staten inte ska vara neutral när det gäller religion, utan favorisera kristendomen. Det är inte så att vi naturligtvis vill ha tillbaka förhållandet från 1600-talet och så vidare, när kyrkan och statens vägnar kontrollerade alla människor eller höll efter vilka som gick i högmässan och så vidare. Det är ju inte ett sånt kristet samhälle vi talar om, utan som jag sa inledningsvis här så är det ju så att kristendomen, de kristna traditionerna, högtiderna betyder faktiskt mycket för det svenska folket sen 1000 år tillbaka då Olof Skötkonung lät döpa sig och så vidare. Även om det tog ett par 100 år innan kristendomen hade slagit igenom. Men vi tycker alltså att det här är viktigt. Och du sa det att en stat inte är eller bör vara sekulär. Jag vet inte. Den bör vara. Jag ser ingen självändamål i att en stat ska vara sekulär, måste jag erkänna. Speciellt med tanke på att religionen har betytt väldigt mycket för mig personligen naturligtvis, men även för
många andra, för familjer, för olika grupper i samhället. Så att jag ser religionen, så länge den är fredlig och inte griper till våldshandlingar, faktiskt odelat i en positiv kraft i samhället. Så jag ser ingen skäl att vi skulle låta samhället vara undantaget från den positiva kraften. Sen är det så att det är bara under de senaste par till hundra åren som ateismen och gudsförnekelsen har vunnit insteg i västerlandet. Först genom franska revolutionen, sen genom tänkare som Marx, Engels och Lenin. Men det intressanta är ju att ingenstans har då denna organiserade ateism som man försökte med under franska revolutionen och som tillämpades i alla kommunistiska stater. Ingenstans så lyckades man verkligen utplåna tron. Inte ens i Albanien som på 60-70-talet utropade sig till världens första ateistiska stat. Utan jag står för det att religionen är oftast en positiv kraft i samhället. Mm. Alltså, till att börja med så verkar du blanda ihop begreppen lite grann här nu. Ateism, organiserad ateism, de som har bjudit in dig nu är sekulära humanister, vilket är något helt annat än ateism. Ateism betyder bara att man tror att Gud inte finns. Sekulär humanism är en livsåskådning. Du har naturligtvis rätt i att ateism i sig inte har organiserat några samhällen, därför att ateism är bara en uppfattning, en enskild sakfråga. Den innehåller ju liksom inga värderingar i sig. Däremot så kan man ju konstatera att den sekulära humanismen är ju en värdegrund som bland annat har en icke-essentialistisk människosyn som vi talade om tidigare. Och jag blir lite förvånad när du säger att du är kristen och därför tycker du att staten ska premiera kristendom. Alltså, du kan väl ändå inte på fullt allvar mena att staten ska organiseras utifrån dina bevekelsegrunder. För du bor ju faktiskt i ett land med 10 miljoner andra människor också. Så att du tycker att kristendomen är den bästa livsåskådningen kan väl inte rimligen betyda att du tycker att staten ska säga att kristendomen är den bästa livsåskådningen. Det får du gärna svara på, för jag vill inte tro att du menar det. Sen så säger du att kristendomen oftast är en god kraft. Jag vet inte riktigt vad du har för evidens för det. Jag menar, vi har den kristna holländska kyrkan i Sydafrika under apartheidregimen som med kristna argument försvarade apartheid till exempel. Jag fick precis idag på posten en bok som heter Religious Beliefs and White Prejudice, som handlar just om hur den holländska reformerta kyrkan med teologiska argument sa att vi måste ha apartheid i Sydafrika för att Gud har skapat raserna olika och så vidare. Menar du att det är en positiv kraft av kristendomen? Alltså att apartheidregimen var ett positivt resultat av kristendomen i Sydafrika. Det är för mig väldigt motsägelsefullt. Däremot så fanns det ju en fantastisk hjälte, Desmond Tutu, som också var kristen och som arbetade mot apartheid. Han var en positiv kraft, men kristendomen var inte en positiv kraft. Alltså vi måste ju skilja på individer och livsåskådningar. Så jag vidhåller nog att staten måste naturligtvis vara livsåskådningsneutral, för att det är ju fler människor än du som ska bo i landet. Okej, jag är fullt så narcissistisk är jag inte, så att jag tycker att staten ska anta vissa ideal bara för att jag råkar dela dem. Utan jag sa ju faktiskt också att det finns många andra grupper, familjer, individer som också har upplevt kristendomen som en positiv kraft. Men naturligtvis så förekommer ju inom den kristna traditionen lika väl som inom andra religiösa sammanhang, inte minst islam då. Det förekommer avarter såsom Ku Klux Klan, du nämner apartheid i Sydafrika och så vidare. Och jag har ju faktiskt svårt att se att om man tar del av exempelvis 10 Guds bud och Jesu bergspredikan inklusive den gyllene regeln, anförde viljan att människorna skola göra eder, skulle ni och göra den.
två väldigt positiva saker som den judeokristna traditionen har givit oss. Om man tar de sakerna på allvar så har jag ju väldigt svårt att se att saker då som de jag nämnde plus korstågen, spanska inkvisitionen och så vidare egentligen kan motiveras på strikt teologiska grunder. Men uppenbarligen så har man gjort det, vilket för bara visar att, att vi människor tyvärr är felbara. Eller vi inte. Ja, det kan jag säga. Men, ja. Vänta. De är klara om man vill fortsätta. Vi är inte perfekta. Ja, nej, men jag stoppar där. Jag blir lite förvånad. Alltså, du refererar till 10 Guds budord. Men jag menar, den sydafrikanska kristna kyrkan presenterade ett dokument på den kyrkliga synoden 1966 som var ett omfattande teologiskt dokument som förklarade varför apartheid var nödvändigt att upprätthålla. Inte 17 refererade de till 10 Guds budord eller Jesu bergspredikan. Det var ett omfattande teologiskt arbete. Och du säger att det är en felaktig tolkning av teologin. Det tycker inte de. De tycker ju att Desmond Tutus tolkning är felaktig. Och det är ju helt omöjligt att säga vem som har gjort rätt och vem som har gjort fel tolkning. Annat än i moraliskt hänseende. För där är det naturligtvis så att Desmond Tutu har gjort rätt tolkning och de fel, anser jag. Jag vet inte vad du anser, men jag anser det. Men du kan ju inte säga att de har fel i teologisk mening. Utan det är ju helt enkelt en genomarbetad teologisk tolkning som de har gjort och som leder fram till det. Och jag förstår att du inte menar att den svenska staten ska inrätta sig av dina egna bevekelsegrunder, och du säger att det finns andra familjer som också är kristna och som mår bra av det. Ja, men det finns ju en massa andra familjer som är sekulära humanister och som är buddhister och hinduer och muslimer och så vidare som också mår bra utav det. Så jag frågar än en gång, varför ska svenska staten då upprätthålla just kristendomen som en premierad livsåskådning? Det är där jag inte får ihop logiken. Och det du hittills har sagt är bara att jo, det ska den göra för att jag och en del andra människor tycker att kristendomen är bra. Men det håller naturligtvis inte som politiskt argument. Det förstår ju du också. Sen så, om jag har lite tid kvar, så vill jag säga det att du talar ju om det här som du kallar för en massinvandring som ett problem. Men du måste väl hålla med om att det finns ett mycket större problem, och det är ju de massmord som begås nu runt om i världen, inte minst av IS, Islamiska staten, och som ju människor flyr ifrån och behöver få hjälp, bland annat i Sverige. Det är väl ett mycket större problem än att vi får hit människor som kanske inte är välutbildade alla utav dem och som behöver extra hjälp och så vidare. Det är naturligtvis på det viset att det här måste ju vi deal with. Vi måste hantera det. Vi måste ge den hjälp vi kan utifrån svenska förutsättningar och svensk lag och så vidare. Men problemet med vad som sker om de inte kommer hit är ju faktiskt mycket större. Det måste du väl hålla med om. Ja, visst finns det. Alltså jag har ju nämnt kristendomen ett antal gånger, men jag... Min uppfattning också, som jag också har nämnt, är att faktiskt all religion, även buddhism, hinduism, annan form av religion, kan ha ett mycket positivt värde för de människor som tror på det och håller sig till deras traditioner. Islam också? Ja, det kan vara så naturligtvis. Jag är inte någon paranoid islamätare. Utan var och en blir salig på sin fason, om det var Voltaire som sa eller vem det var. Men orsaken till att jag och Sverigedemokraterna då inte vill ha en helt religionsneutral stat, det har jag också, tror jag, sagt ett antal gånger, även om inte du kanske har uppfattat det så noga. Men jag sa ju att kristendomen har vi haft här i stort sett i 1000 år i Sverige. Och därmed har ju den religionen blivit mer eller mindre integrerad i den svenska nationen och kanske även den svenska folksjälen, om man vill använda ett sånt uttryck. Det är ju så vare sig vi vill det eller inte. Och att då kasta bort det bara för att säga att vi i princip vill ha
en sekulär stat. Det vore väldigt olyckligt som jag ser det. Och visst, jag håller 100% med om att de fruktansvärda grymheter som Daesh eller Islamiska staten ägnar sig åt, ja, det trotsar ju all beskrivning egentligen, och det är ju naturligtvis ett större problem i ett vidare perspektiv jämfört med den svenska immigrationen. Ändå så har ju de två sakerna med varann att göra, eftersom det finns en uppenbar risk att det faktum att till exempel asylsökande från Syrien att automatiskt tilldelas permanent uppehållstillstånd innebär ju en väldigt stor risk för att vi även får in så att säga ISIS-terrorister. Så att de här sakerna hänger ju faktiskt ihop, den svenska immigrationen och vad som händer i Syrien och Irak. Ja. Jag är tacksam för att det återförde ämnet lite grann till integration också nu, för det var väldigt fokuserat på religion. Mm. Mm. Okej. Okay. Ja. Fortsätt gärna på det spåret. Ja, även om det hänger ju ihop lite grann, men okej. Okay. För första då bara kort, det är ingen som har sagt att vi ska slänga ut kristendomen utan att alla människor får praktisera den som de vill. Det vi talade om var staten, att den ska vara sekulär. Men okej, okay, vi lämnar det. Du har naturligtvis rätt i det, att det är ett stort problem att vi får hit, eller har, för det är ju faktiskt människor födda i Sverige också som radikaliseras och åker ner och krigar i Syrien just nu, det vet vi. Det har inte så att säga att göra med att de just har kommit hit, utan de kan mycket väl vara andra generationer som andra. Och det här är ju ett grundläggande problem som har att göra med att de drivs av en apokalyptisk teologi, en föreställning om en gudsstat, att det ska inrättas ett kalifat och så vidare och så vidare, med sharia-lagar och allt det här. Det här är ju en religiös föreställning, det är en religiös, bizarr idé som driver en del unga män och en del kvinnor till att åka ner och ansluta sig till IS. Och då tycker jag det blir ännu mer problematiskt om man å ena sidan säger att nej, nu ska samhället vara bejaka religion mera och staten ska inte vara sekulär och så vidare. Och så samtidigt säger man att det är för jäkligt att människor blir så religiösa så att de åker ner och krigar för IS. Alltså grundproblemet är ju att vi måste förmedla till människor att vi ska bygga ett samhälle som är sekulärt. Och där man får ha sin tro som man vill så länge det är en privat sak, men man får inte utöva den på ett sätt som går ut över andra människor. Och då måste man ju vara konsekvent. Det måste ju gälla kristendomen likväl som islam eller buddhism eller judendom eller vad det nu kan vara för någonting. Det är ju därför vi från sekulär humanistiskt håll säger att vi kan inte låta religionsfriheten få företräde framför mänskliga rättigheter, utan de mänskliga rättigheterna måste vara en överordnad princip. Och religionsfriheten är så att säga, den är självklar när det gäller rätten att tro, men den är inte självklar när det gäller rätten att begå vilka handlingar som helst i namn av sin tro. Man måste skilja på tanke och handling. Och här blir budskapet väldigt inkonsekvent från Sverigedemokraterna, upplever jag. När man å ena sidan säger nu ska vi vara en mer kristen nation, och å andra sidan säger vi nej, om det är islam då ska man inte. Då ska vi förbjuda bönutrop till exempel, men kyrkoklockorna ska kunna ringa. Det går liksom inte, det blir inte konsekvent, utan man måste säga så här: alla ljud ska bedömas utifrån den ljudvolym och tidpunkt på dygnet och så vidare. Alltså, är de störande eller inte enligt någon slags allmänt ordningsförhållningssätt. Och så skiljer man inte på bönutrop och kyrkoringar. Det är den enda rimliga hållningen. Ska vi göra så att vi tar en sista replik från Tommy innan vi går över på en frågestund från publiken? Mm. som jag hoppas alla hörde så ägnar ju sig Christer Sturmark här åt att dra alla religioner över en kam bara för att IS begår våldshandlingar som trotsar all beskrivning i Mellanöstern, så följer därav enligt Sturmark, om jag uppfattar honom rätt, att alltså är det precis likadant med alla andra religioner inklusive kristendomen. Alltså måste vi
måste vi avkristna Sverige. Men det är ju ett resonemang som är ganska enkelspårigt. Så, jag menar, om vi tittar på vad som händer i Irak och Syrien, så är det ju framförallt så att IS eller Daesh då framförallt förföljer just kristna och eventuellt andra religioner som finns i grannskapen. Sen finns det ju inte heller likheter mellan islam som den tillämpas idag med sharia-lagar och så vidare, inklusive halshuggning, stenanden, piskande och så vidare, med till exempel judendomen som den tillämpas idag. Det var ju mycket länge sedan man stenade äktenskapsbrytare enligt den mosaiska lagen till exempel. Sen när det gäller kyrkklockor kontra bönutrop, så ja, skillnaden är ju helt enkelt ja, mycket enkel. Kyrkklockor är ju en del av vårt kristna kulturarv, har en given plats i Sverige, medan bönutrop inte har någon motsvarande ställning. Den är inte en del i det svenska kulturarvet. Eller dem. Känner du dig klar? Ja. Det kändes som att vi börjar få upp temperaturen lite grann här. Det tog ett tag. Vi skulle nästan ha behövt 2 timmar istället. För att köra. Jag tänkte titta om det finns några frågor här i publiken. Ja. Ja, jag tycker att en väldigt intressant fråga är ju just att du säger att flertalet av Sveriges invånare är sekulära. Och flertalet, om vi pratar om integration, så är ju liksom flertalet som kommer till Sverige, i alla fall som flyktingar, antar jag, kommer hit av olika typer av religiösa skäl, religiös förföljelse. I alla fall i vårt samhälle här. Och det betyder ju också att och det syns ju väldigt tydligt i Södertälje, samhället blir mer och mer religiöst präglat. Det växer upp kyrkor överallt. Och den, där under vad humanisterna tycker, tror jag det. Alltså den här konflikten mellan Hur kommer framtiden se ut? Alltså det är ju inte bara så att det är religion eller kyrkoreligiös, utan det är ju också människosyn, kvinnosyn, syn på barn. Alltså det förändras. Och människor har ju också med all rätt röstar och tar plats i alltså samhället förändras i en riktning som kanske inte du och inte jag heller. Ska vi låta det? Jag antar att frågan har ställt listor. Ja, alltså för okej, ska se vilken ände ska börja. För första så, du har ju helt rätt i att här i Södertälje är ju uppenbarligen många kristna som kommer hit, som har flytt till Sverige. Men från en del andra länder, till exempel Iran, så är ju många som kommer hit icke-religiösa, som har flytt från alltså Khomeinis maktövertagande och framåt, och som är sekulära humanister och verkligen inte religiösa. Så det beror lite grann på vilket land. Men jag tycker ju naturligtvis att de här människorna må vara väldigt religiösa, ska ju naturligtvis kunna höras och ge sin röst och delta i samhällsdebatten på precis samma villkor som alla andra. Det är ju därför jag vill ha en sekulär stat, det vill säga att staten inte säger att din livsåskådning kristendomen är bättre än din livsåskådning islam eller buddhismen eller judendomen. Men alla röster ska ju få höras på det demokratiska torget, så att säga, och debattera utifrån sina bevekelsegrunder. Däremot tycker vi humanister inte att man ska ha religiösa friskolor till exempel, därför att barn har också religionsfrihet, och religionsfrihet innebär också rätten att slippa religiös indoktrinering. Och därför tycker vi inte att man ska ändra skollagen som Sverigedemokraterna och Alliansen vill nu, att man ska tillåta konfessionella inslag i utbildningen till exempel. Det är verkligen att gå åt fel håll. Sen tror jag att vi är överens om att de riktigt otäcka brutaliteterna i världen idag inte i första hand kommer från judendom och kristendom, utan från islam. Alltså det är tveklöst på det sättet att det är farligare att lämna islam och bli kristen eller sekulär humanist än det är
att lämna kristendomen och bli muslim eller sekulär humanist. Det är farligare att göra det ena än det andra. Så jag menar, att påstå något annat vore ju bara larvigt, va? Så det är naturligtvis så att det är. Men detta är exakt just nu i vår tid. Vi behöver inte gå särskilt långt tillbaka för att hitta, som jag nämnde, kristna kyrkor som försvarar apartheid. Eller i en del katolska länder så har man infört absoluta abortförbud till exempel, med upp till 30 års fängelsestraff för kvinnor som har gjort en illegal abort då. Vilket ju är ett oerhört övergrepp mot människor och mot mänskliga rättigheter. Som väl kan mätas med en del av den lagstiftning vi ser inom sharia. Naturligtvis inte jämförbart med halshuggningar, men jämförbart med en del typer av muslimsk lagstiftning också. Så att alltså att tro att det är någon slags väsensskillnad mellan islam och kristendom, det är helt enkelt historiskt fel. Men jag håller helt med om att det är ett större problem just nu. Det håller jag med om. Var det ett svar på din fråga delvis i alla fall? Ja, delvis. Lite fortsättning på din fråga, men jag tänkte, om man vidgar, om man går lite utanför den här närmsta diskussionen, fundera på hur pass integrerade är vi som är födda i Sverige? Alltså, vad är det vi ska integreras i? Mm. Och där tycker jag skulle vara, alltså jag vet inte vad Tommy Hansson har för föreställning, men jag skulle vilja fråga er båda. Mm. Det talas rätt mycket om liksom, att demokratin är stor, partierna får allt färre medlemmar. Vi talar också om folkhemstanken som ju blommade fram till, varje fall till 70-talet kan man väl säga, va? Men idag så lever vi i ett samhälle där man undrar vad människor samlas kring. Christer vill naturligtvis att alla ska samlas kring de sekulära humanisterna. Och Tommy vill förstås att alla ska bli sverigedemokrater. Men ja, vad finns liksom upplevelsen av ett gemensamt vi? Det är absolut inte samma gemensamma vi som när jag växte upp, jag född på 40-talet. Och det är inte samma gemensamma vi som när mina söner födda på 60-talet i uppvuxna. Jag tycker det vore intressant att föreställa sig, vad är det för samhälle vi talar om? Och hur ska det bli? Och jag skulle vilja be er båda svara på frågan. Vill du börja? Ja, absolut. Ja, integrationen som riktmärke kan man säga går tillbaka till 1975 och regeringspropositionen om riktlinjer för invandrar- och minoritetspolitiken med mera, som heter, där man slår fast då att invandrarna bör ges möjlighet att välja i vilken mån de vill gå upp i en svensk identitet eller bibehålla och utveckla den ursprungliga identiteten. Och utifrån det har det väl rullat på då, där grundinställningen har varit att varje religiös eller annan grupp ska ha rätt att utveckla sin egen kultur, och det ska inte finnas någon överordnad kultur eller så. Och det ifrågasätter ju vi sverigedemokrater. Vi talar ju hellre då om assimilering. Att ta seden dit man kommer då, att de som kommer hit ska i möjligaste mån rätta sig efter de normer och lagar och regler som finns. Även om de naturligtvis har rätt och ska ha all rätt att uppmärksamma sina egna traditioner från det gamla. Jag frågar om vad är det de ska assimileras i? Ja, just det. Det är vart, alltså det är där. Vad är det ja. Vi talar om? Ja, det är ju en bra fråga. Man kan ju fråga sig eventuellt om det kanske redan är för sent med den här assimileringen då. Det var i alla fall vad bloggaren Dick Eriksson skrev för ett par veckor sedan på sin blogg I hjärtat rebell då, utifrån de här dödsskjutningarna i Göteborg, där med att den här integrationen har lett till så mycket våld och elände, så kanske den här assimileringspolitiken är att det är för sent för den. Jag vet faktiskt inte, men Sverigedemokraterna fortsätter ju att hävda i alla fall assimileringstanken då, och att utveckla försöka vända utvecklingen så att
vi kan få tillbaka mer av det som var förr, så att säga. Nu går jag in och bryter dig lite grupp för att vi ska hinna med några fler frågor, men jag ska försöka, alltså jag tror att det här är en, det är liksom en helt dödfött och väldigt krystat projekt att hävda som du gör att vi ska, att det finns någon slags nationalistisk svensk kultur som vi då mer eller mindre kan assimilera in människor i. Därför det finns ingen sån nationell kultur. Det existerar inte. Jag är personligen kosmopolit. Jag är en världsmedborgare. Jag vill ingå i olika gemenskaper baserat på vilka intressen jag har. Jag kan vara med i ett, inte vet jag, astronomisamfund som finns på internet där människor från hela världen är med. Jag kan under en period av mitt liv vara med i en grupp av småbarnsföräldrar, för jag behöver lära mig föräldraskap, eller vad det nu är för någonting. Man går igenom olika faser, ett filosofisällskap eller vad det nu kan vara. Alltså, den här föreställningen om en nationell gemenskap, den är, det är en chimär, det är en konstruktion, alltså, det är liksom Astrid Lindgren-tiden. Vi måste komma vidare från detta. Och det är därför det blir så märkligt när du säger att bönutrop, eller så här, kyrkoklockorna är en del av vår svenska identitet. Nej, alltså för mig är det inte det. Jag tycker det är lika jobbigt om jag blir väckt klockan 7 på morgonen av kyrkoklockor som av ett bönutrop. Det är liksom ingen skillnad, förutsatt att det är ungefär lika länge och lika högt, så att säga. Och jag vill inte väckas av något av dem om jag får välja. Däremot är det klockan 5 på eftermiddagen, så gör det mig inget av dem. Så jag tror inte på den här idén om att assimilera. Jag måste bara säga en sak. Alltså, vad jag upplever väldigt tydligt är att du säger ungefär samma sak som islamisterna säger. Nämligen, vi vill ha ett monokulturellt samhälle på religiös värdegrund. Medan sekulära humanister säger att vi vill ha ett sekulärt samhälle som är kosmopolitiskt. Alltså som är kosmopolitiskt och sekulärt. Medan ni vill ha ett nationellt, religiöst, monokulturellt samhälle. I den meningen går Sverigedemokraterna och islamisterna hand i hand. Får jag bemöta det? Jag har två korta frågor, eller två frågor till som jag skulle vilja ta. Så ni får spara de här från svaren som dök upp till er. Ja visst, jag vill sluta för. Lennart? Ja, jag har ett ursprung från Unga, så jag har två hemländer. Jag åker hem till Unga och hem till Sverige. Mm. Att vi assimilerar mig i Sverige, jag är född i Sverige. Mm. Men alltså, jag upplevde när jag var på 60-talet att det var jättejobbigt i en svensk lungröre. Nu kommer jag både och. Mm. Jag kan redan vara finne, jag kan vara spansk. Det spelar ingen roll. Och det är ju det som jag vill. Och tittar vi på kulturen, så kulturen, det är ju så berikad från olika influenser från olika håll i världen. Det finns ingen svensk kultur. Jag åker mycket tunga och följer som händer. Det finns ingen riktigt ungersk kultur. Tittar på den ungerska kulturen som är influerad från allt ifrån Mongoliet, Indien till USA. Vi har influenser överallt. Och det här med att man säger att kristna, det pågår nu i Ungern, som jag tycker är väldigt obehagligt. Det finns ett parti som heter Jobbik. Mm. Och där finns reformärta präster som stöder dem stenhårt. Vi ska komma ihåg att det var reformärta präster som stödde pilkorsarna i Ungern under andra världskriget. Att de skulle haft svårt att få med sig en stor del av ungerska folk om inte kyrkan, del av kyrkan, stått på förföljelsen av judarna. Exakt. 600 000 judar försvann. Och min far berättade mycket om det. Han var med i kriget. Han förstod inte det här för 18 år. Han sa, hur kan en präst stå och så där, vi är väl alla lika. Han var katolik, men han var inte någon religiös människa. Och det här, så att säga att kristenheten står för något. Nej, jag har svårt för det. Alltså, och sen en kort bara, det här är egentligen den frågan är. Man har kommit med en utredning, jag läste någonstans, bara en kort notis om att länder där man har religion som har ett stort inslag i statsmakten är mer korrupta. Ja, just det. Bo Rothstein delde man. Ja. Mm. Vad säger du om det? Det skulle jag vilja ha. Vem vill ha ett svar ifrån i första hand? Bägge två. Jag har inte sett den undersökningen, så jag kan inte uttala mig om den faktiskt, måste jag säga. Men rent generellt så
förekommer naturligtvis korruption inom religionen som inom alla andra mänskliga verksamheter. Men om det skulle vara värre inom religion, det tvivlar jag ju på naturligtvis. Får jag kommentera det? Alltså det här är ju inte en åsiktsfråga, utan det är ju oerhört välbelagt i internationell statsvetenskaplig forskning att det finns en mycket stark statistisk korrelation mellan välfärdsutveckling och sekularism, eller så att säga åt andra hållet, mellan korruption och religiöst präglade stater. Så att det finns en väldigt tydlig koppling mellan alltså mer religiöst färdiga stater och då fattigdom, korruption, ohederlighet. Och det var det som Bo Rothstein skrev om på den debatt. Och det här är studier som har gjorts också mellan delstater i USA, mellan generationer, människogenerationer, mellan länder. Det har kors och tvärs analyserats. Så att det är liksom inte en åsiktsfråga, utan det är oerhört tydligt. Vad man däremot inte kan vara säker på, det är vad som är orsakssambanden. Men det finns ett statistiskt samband som är helt tveklöst på det viset. Så att vi vet att religion inte skapar mer välmående och mindre korrupta samhällen. Så mycket vet vi. Däremot vet vi inte vad som är om religionen är orsak till korruptionen. Det kan man inte utläsa ur statistiken. Men det är en annan sak. Ska vi ta en sista fråga innan vi går in på avslutningsanförande? Ja, till Tommy. Och du sa i ditt öppningsanförande att ni är för religionsfrihet för individen. Att alla ska få sin egen religion. Och sen sa du senare att ni inte har någon fördom mot muslimer i sig. Och då undrar jag, hur kan man i sådana fall stå bakom ett uttalande som er partiledare gjorde, citat, islam är det största hotet sedan andra världskriget, slutcitat. För där lägger man ju i sådana fall fördomar på muslimer. Ja, den här artikeln i Aftonbladet 2009. Nu ändrar ju, det var ju debattredaktionen, den ursprungliga rubriksättningen, så att det var inte fullt så kategoriskt med, men han menar väl att invandringen från den islamska världen, med tanke på den islamska extremism som finns där i form av Al-Qaida och IS och så vidare, ja, det innebär ju ett potentiellt säkerhetshot mot våra västerländska samhällen. Det förekommer ju, har ju förekommit och förekommer ett stort antal terrordåd också hos oss, inte bara i Mellanöstern, riktade mot synagoger och så vidare. Men jag menar, vi utgår ju inte automatiskt från att alla muslimer är onda. Jag menar, väldigt långt därifrån. Det stora flertalet muslimer är ju säkert fredliga och hyggliga människor. Men däremot, för tillfället i alla fall, i den tid vi lever i nu, så är ju extremismen inom islam väldigt inflytelserik, vilket gör att kanske många inte vågar uttrycka vad de egentligen tycker om den här extremismen av rädsla för den egna säkerheten. Jag har en väldigt stor respekt för det här med att hålla tid, eller jag behöver ursäkt för det, men jag är tidsfascist själv. Vi kommer in i väldigt intressanta diskussioner och intressanta frågor, så jag vill ställa frågan till er om det är okej att dra ut på tiden lite grann. Vad säger Tommy? Ja, då, visst. Och publiken, ni som vill sitta kvar, gör ju det såklart. Så får någon som har bråttom gå härifrån. Vi hade en fråga till där. Ja, jag tänker så här att jag känner på något sätt att vi, vad man säger då, historiska svenskar, eller hur vi ska kalla oss, att vi ofta är lite religiösa analfabeter i något vis, att vi har lite svårt att skilja mellan muslimer, islam, islamister, salafister, wahhabister, vad det nu är för någonting, att vi klumpar ihop på något sätt. Och när man börjar prata om religion och politik, alltså man pratar om islam som religion, och när den är religion, alltså då ska man ju, det ska ju vara en privat sak. Jag brukar säga det till mina elever, jag har sagt det i massor av år, att ni utövar er religion och så vidare, det är helt okej, men om det skulle komma i konflikt med
demokrati och mänskliga rättigheter, då är det demokrati och mänskliga rättigheter som vinner över religionen. Att då måste ni rätta er efter det som gäller här. Och då får jag, har jag fått svar för länge sedan att ja, men vi har våra representanter i regering och riksdag som kommer att se till att våra lagar kommer gälla i fortsättningen. Eller längre fram. Ja, tänkte jag. Liksom, det kommer ju aldrig hända. Så att jag liksom småskrattar lite för mig själv. Men det är ju bara som jag var naiv. När man nu tittar på gamla dokument från Socialdemokraterna som kvoterar in muslimer. Vilka muslimer är det de kvoterar in? Jo, det är islamister. Och detta har hänt sedan 99. Liksom man börjar titta tillbaka. Det är inga svenskar som vet. Alltså det, man vet, man har ingen koll på sådana grejer, vad som egentligen händer. Då börjar man titta på politiker ute i landet. Ja, då ser man deras muslimska brödraskapet och så vidare. Det är en smyginförande av en ideologin, islam. Och sånt är jag väldigt rädd för att det finns moskéer, politisk verksamhet. Det finns ett islamistiskt parti, Hizb ut-Tahrir, som växer. Det bara klickar in varje vecka nya gillanden och meddelanden. Eller medlemmar på det där. Och det finns alltså barnen till muslimer eller islamister. Alltså de blir ofta religiösare än sina föräldrar. Skickas till Saudiarabien, till Medina eller till Kairo och studerar där. Kommer tillbaka med sin kunskap som är islamist. Alltså ideologin, islam. Är det någon specifik frågeställning här, eller bara ett bekymmer alltså, som du vill lyfta upp? Ja, just det, att man pratar om islam. Det var du som väckte det här. Men, när man talar om islam som ett hot, då jag kommer inte ihåg vad det var för en artikel eller vem som sa det, men då menar man såklart islam som ideologi eller politik och inte det var... Jag ska inte svara på frågan själv, men nu ser ni på det? Alltså skillnad på... Får jag bryta in lite bara kortare innan och kan nämna att vi humanisterna i Södermanland planerar in ytterligare en sån här sittning till hösten. Ja. Där vi kommer att titta på ämnet just med politik och religion och hur det hör ihop och hur det bör höra ihop. Och det berörde lite grann dina tankar där. Vem vill gå i svaromål eller... Jag kan säga någonting. Jag kan i alla fall säga hur jag tänker om det här och... Jag tror du har alldeles rätt i att bland svenska politiker finns en ganska stor okunskap och även svenska journalister finns en okunskap om det här. Vilket gör att väldigt ofta de som så att säga får representera islam i offentligheten, i tv och så vidare, ofta är mer islamistiskt orienterade än vad den typiska muslimen i Sverige är. Det tror jag också. Och det är ett jättestort problem. Därför att det kommer ju förstås underblåsa främlingsfientliga krafter och islamofoba krafter. Därför att människor då tror att det här är ett typiskt för muslimer när det i själva verket inte alls är det. Men jag tillhör också de som tror att IS är ett mycket stort hot. Alltså Islamiska staten, den organisationen är ett mycket stort hot mot världsfreden och mot liksom stabiliteten i världen idag. Det tror jag verkligen. Men då ska man ju komma ihåg att det är en extremt marginaliserad del av islam. Jag menar, de allra flesta muslimer runt om i världen tycker ju att IS är fullständiga idioter. Därför att de inte har läst Koranen själva, men IS har läst Koranen. Nej, det tror jag nog inte att IS har gjort. De gör precis det som står där. Ja, men du kan gå till det gamla testamentet och hitta precis samma föreställning. Ja, men vi har ju haft en upplysningstid och så vidare. Ja, just det. Nej, men precis. Men jag menar att om du går till den religiösa urkunden så är Bibeln lika eländig som Koranen. Det är inget snack om det. Men där tillämpar man ju inte det. Nej, men just det. Precis. Och det gör de flesta muslimer inte heller. Det är det som är min poäng, va? Muslimer känner sig inte representerade av IS. Det är ju liksom... De allra, allra flesta känner sig inte representerade. Det florerar ju till och med ett skämt i arabvärlden just nu som går ut på att en man och kvinna fastnar i en IS vad heter det, vägspärr, och så säger IS-soldaterna
du måste bevisa att du är muslim, säger han till mannen. Läs en vers ur Koranen, och mannen rabblar någonting på arabiska. Och okej, varsågod, åk vidare, du rabblade, det var bra liksom. Och så säger hustrun till mannen, ja men du läste ju inte ur Koranen, du läste ju Bibeln på arabiska. Hur kunde du göra det? Ja men du tror väl inte att IS-krigarna har läst Koranen sen. Det skämtet florerar i arabvärlden. Alltså man tycker att IS är ett gäng kriminella galningar va. Det har väldigt, väldigt lite att göra med den absoluta majoritet muslimer som ser islam som en tro och inget annat. Men det är ju de här avarterna som är problemet. Och vi har det inom kristendomen också. I Sverige bildades inför valet ett nytt kristet parti som heter Kristna Värdepartiet i Sverige. De vill totalförbjuda aborter, de vill kriminalisera samkönade äktenskap, de vill ta bort lagen mot barnaga ur den svenska lagen. Det är avhoppare från Kristdemokraterna som har bildat det här partiet. Och de är förvisso inte särskilt stora. De fick några tusen röster. Från SD också. Ja, är det folk från SD också där? Ja. Ja, okej. Okay, ja. Ja, och det tror jag inte... Alltså man kan inte hålla SD ansvariga för dem, så att säga. Det är lite samma sak. Ja. Vill du Tommy säga någonting? Ja, alltså... Visst finns det sådana här passager i Gamla Testamentet om att man ska stena folk och sådär. Men... skillnaden är ju att ingen jud eller kristen, absolut ingen eller någon rörelse förespråkar det idag. Men däremot inom den islamska världen finns det ju, förutom IS, har vi ju Al-Qaida och talibaner och så vidare. Så att det är ju ett mer akut problem inom islam onekligen. Det håller jag med om. Det är ett mer akut problem, det håller jag med om. Även om det faktiskt finns, i USA finns det kristna rörelser som vill införa steningsstraff också. Men de är väldigt små och marginella. Har ni några fler frågor från publiken? Får jag ställa en kort fråga till Tommy? Och det gäller det här med mångfald kontra, inte, jag vill inte säga enfald, utan mångfald kontra ett slutet samhälle. Och ja, du behöver egentligen bara svara ja eller nej. Jag är född på 30-talet i ett litet samhälle i Halland. Oerhört homogent samhälle. Om vi korrigerar för hela vår tekniska utveckling, tycker du att det samhället var ett bättre samhälle än det mångfaldiga samhället som vi lever i idag? Ja eller nej? Ja, alltså, jag har svårt att... Jag kan ju säga nej då. Mångfald... Alltså, jag tycker inte en fråga i och för sig som kan besvaras ja eller nej, men... Svara några fler ord. Ja, alltså, ett totalt mono... mono... Kulturellt samhälle tror jag inte att någon vill ha. Det skulle bli alldeles för tråkigt att ena handen. Men, klart att det behövs influenser utifrån. Absolut. Men sen kan man ju diskutera i vilken mån det behövs. Men du, där menar du då att balansen var någorlunda bra? När var vi ett bra samhälle? Ja, kanske till 1975 då, när den här regeringspropositionen undertecknad Olof Palme och Anna-Greta Leijon kom att invandrare och minoriteter inte behövde anpassa sig till det svenska så att säga, utan kunde vara fria att utveckla sin egen kultur och egna traditioner hur man ville. Jag tror att det var någon brytpunkt i alla fall. Sen har det rullat på i en rätt negativ utveckling enligt min åsikt och SDs åsikt. Ja, alltså det här begreppet att anpassa sig är ju ett väldigt, väldigt otydligt begrepp. Därför att det finns väl ingen som inte menar att alla måste anpassa sig till svensk lag. Det är väl ganska självklart. Alla måste följa. Man kan inte säga så här att bara för att några har kommit från ett annat land så kan de instifta en egen lagstiftning i Sverige. Det är vi alla överens om att det inte är acceptabelt. Men jag kan inte förstå varför de måste anpassa sig, som du kallar det för, till, inte vet jag, vår matkultur eller våra helger. Varför måste de anpassa sig till det? Alltså, alla människor kan ju skapa sina egna traditioner, så länge det inte går ut över någon annan. Så själva begreppet anpassning är ju ett väldigt luddigt begrepp. Vad menar du egentligen med att de ska anpassa sig? Det kan jag hålla med om. Men just den här propositionen då, så...
Här, alltså, tidigare hade man ju alltid krävt då att de som kom hit faktiskt skulle ta hänsyn till svenska traditioner och svenska regler. Man måste dansa runt midsommarstången alltså. Nej, det behöver man ju inte nödvändigtvis göra. Men, och, små grodorna och sådär. Nej, jag avskyr personligen små grodorna. Där är vi överens. Där är vi överens. Nej, men jag kan hålla med om att det är ett luddigt begrepp. Mm. Så jag förstår liksom inte riktigt vad man menar med det, va? Att man måste följa svensk lag i en skärpare. Jag accepterar inte sharia-lag i Sverige, naturligtvis. Det är självklart. Ja, alltså det kunde ju vara skärptare språkkrav och så vidare. Att man inte bör ställa särkrav på skilda avdelningar i badhus och så vidare, som har kommit mer och mer sådana saker. Fast det där är ju ett problem i vårt samhälle generellt, att vi börjar ställa mindre och mindre krav, lägre och lägre krav. Vi sänker kraven i skolan, vi sänker kraven på universitetsutbildningarna. Det är ju ett jätteproblem, håller jag med om. Men det har ju inte speciellt med invandrare att göra. Det har ju med att göra någon slags allmän intellektuell slapphet i samhället. Ja, diskussionen är väldigt intressant. Jag känner att det bubblar hos oss som sitter här. Jag ser att några börjar bli lite röda av kinderna. Det är varmt! Men nu hade jag tänkt att vi skulle gå över till den punkten där ni under 5 minuter får möjligheten till ett avslutningsanförande. Jag antar att ni vill ta några djupa andetag när ni ska fundera på vad ni vill prata om. Ja, jag kan väl börja då med ett, någonting vad Christer sa här tidigare om att SD vill ha ett monokulturellt och religiöst samhälle. Det är ju inte riktigt med sanningen överensstämmande. Jag menar, inget samhälle mår ju bra av att vara helt isolerat från omvärlden, utan det impulser utifrån är ju både nödvändiga och önskvärda för att samhället ska få de influenser som behövs för att det ska kunna utvecklas, och det finns ju många. Man kan ju inte undgå att själv ta till sig till exempel utländsk mat och olika högtider som Halloween till exempel, oavsett vad man tycker om det, så är ju sånt också så att säga på väg in i den svenska kulturen. Och då kan man ju fråga sig vad som är svensk kultur. Och en del hävdar att det inte finns någon svensk kultur överhuvudtaget, och då kan ju, ja, eftersom jag representerar Sverigedemokraterna så kan jag ju då läsa upp här vad som står i principprogrammet om vad vi anser om den svenska kulturen. Då står det så här att i sin allra vidaste mening skulle den svenska kulturen kunna definieras som summan av allt som någonsin tänkts, skrivits, sagts, skapats eller gjorts av personer som tillhör den svenska nationen. Och sen fortsätter jag lite längre ner. Varje samhälle behöver gemensamma normer och värderingar, kollektiva minnen, gemensamma myter, gemensamma högtider och traditioner, gemensamma seder och bruk för att i förlängning kunna hålla samman. Och det är väl så att säga kärnan i vad Sverigedemokraterna menar med den svenska kulturen. Och som jag tidigare sa så är ju vi uttryckliga motståndare till den mångkulturalistiska ideologin då. Och här har jag då fäst dess början vid den tidigare nämnda regeringspropositionen från 1975:26 heter den. Där det fastslås att invandrarna och minoriteterna bör ges möjlighet att välja i vilken mån de vill gå upp i en svensk identitet eller bibehålla och utveckla den ursprungliga identiteten. Och den antogs enhälligt av riksdagen. Men sen 1989 kom väl, kan man säga, en tillnyktring då när det gäller volymen på invandringen. Då den socialdemokratiska regeringen fattade det så kallade Lucia-beslutet den 13 december då.
om att endast ta emot personer som kunde ses som flyktingar enligt FNs flyktingkonventioner eller som hade särskilt stort skyddsbehov. Men den revs ju sen upp av regeringen Bildt 1991 sedan Folkpartiet i form av Bengt Westerberg hade ställt ultimatum att om ni kör det här så lämnar vi regeringen, utan istället så blev det Westerbergs så kallade generösa flyktingpolitik som antogs. Och sen kom 1997-98 en ny proposition där verkligen fastslogs att i Sverige skulle mångfalden råda. Och evangeliet, som jag gärna vill kalla det, om den heliga mångfalden som inte får ifrågasättas, skulle då föras ut överallt till arbetsplatser, skolor, högskolor, bibliotek, museer och så vidare. Så att jag vill påstå att det har förekommit en massiv hjärntvätt egentligen i mångkulturalism och mångfald, som har gjort att vi idag har ett extremt läge där då var och en som dristar sig kritisera volymen invandrare som kommer avfärdas som rasister eller främlingsfientliga. Och det enda man kan möjligtvis förvänta sig av sjuklöverpolitikerna är att man säger att ja, allting är väl inte som det borde vara, utan integrationen måste bli bättre. Men då vill jag och SD gärna hävda att det är helt omöjligt att få en bättre integration med de flykting- och invandrarvolymerna som vi har för tillfället. Då får vi situationer som massaken på Hisingen i Göteborg till exempel. Och jag ska avsluta med att citera Dick Eriksson, som jag nämnde tidigare i hans blogg. Citat: jag är så innerligt trött på de politiker som talar om integration som något positivt. Det enda rimliga är assimilering, men det kan vara för sent för det. Slutcitat. Dick Eriksson, ja, han är väl centerpartist. Tack så mycket. Ja, jag tycker att du bekräftar lite grann det här med att sverigedemokrater och islamister går hand i hand, därför att du säger ändå att det är mångkulturalismen eller mångkulturen, mångfalden är ett problem och ett hot. Det säger islamisterna också. De vill ha en enhetlig kultur som bygger på islam och sharia. Och det ska dessutom vara religiöst fundament i det samhället. Det vill ni också ha. Ni vill inte ha en sekulär stat, utan ni vill premiera kristendomen. Jag förstår naturligtvis inte att det här är en absolut uppfattning. Alltså att det är inga andra kulturella inslag ska vara tillåtna. Du äter säkert pizza till exempel, så jag är övertygad om att det finns viss öppning. Men det är ändå en tendens jag talar om här. Och det skiljer sig väldigt fundamentalt för den samhällssyn som jag tror på, som sekulärhumanismen står för, som är en kosmopolitisk samhällssyn som ska vila på helt sekulär grund. Jag tror nämligen att det enda sättet att komma till rätta med alla de här problemen som du berör, och en del av dem tror jag vi är överens om att de finns i Sverige, det är att vi har en stat som inte premierar några livsåskådningar, som ställer samma krav på alla människor oavsett om de är födda i Sverige eller kommer någon annanstans ifrån. Jag vill alltså inte heller ha någon positiv särbehandling, som ju du sa att du är emot, men jag vill inte heller ha en negativ särbehandling, varken av muslimer eller romer eller någon annan kategori. Det tror jag är själva fundamentet, och därför måste vi ha en sekulär stat som inte ställer krav på statschefen att han ska vara kristen eller har en lag om Svenska kyrkan i lagboken. Vi måste rensa ut den typen av kopplingar till religionen och låta staten vara helt, helt sekulär. Du talar än en gång om det här med den svenska kulturen, och det blir ju så att vilka definitioner du än läser upp så hamnar du i definitioner som kollapsar. Du sa till exempel att det är summan av det som har tänkts och sagt av svenska medborgare. Ta den kinesiska gästforskaren på Karolinska institutet som under sin forskning uppfinner och tar patent på en ny biotech-produkt som sen blir ett företag i Sverige.
hon blev sedermera svensk medborgare, men hon tänkte ut det här medan hon fortfarande var kines, bara här på besök. Är hennes företag då en del av den svenska kulturen eller inte? Ja, inte enligt den definitionen du nu läste. Alltså det går inte att definiera svensk kultur. Jag ser, och där tror jag vi är överens. Du får gärna. Du är lite orättvis där, för nu kan inte jag bemöta här sakerna. Kom igen. För att bara säga att jag tänkte säga något som jag tror vi är överens om, och det är att det är ett mycket stort globalt problem med de extremistiska strömningar, inte minst inom islam, som vi nu ser. Kanske är det så, om jag ska få avsluta med någon slags optimistisk liten reflektion, kanske är det så att arabvärlden nu genomgår det som Europa genomled med det 30-åriga kriget för ganska länge sedan, där vi hade ett antal konflikter mellan kristna sekter, blodiga konflikter, som ledde fram till idén om en sekulär stat faktiskt. Den idén om den sekulära staten var en konsekvens av det 30-åriga kriget, av alla dessa blodiga konflikter, kristna konflikter, religionskrigen, och idén också om tolerans, alltså en tolerans för människors uppfattningar och trosföreställningar så länge de inte går ut över någon annan. Och det är min förhoppning att det som sker nu i delar av arabvärlden kanske kan leda till ett slags folkligt uppror mot den här religiösa extremismen, och där tolerans och den sekulära staten faktiskt är enda möjliga lösningen på detta. Det är vad den sekulära humanismens samhällsvision bygger på, och där varje människa ses som en individ och ska bedömas och bemötas som individ, inte ställas lägre krav på, men inte heller ställas högre krav på än någon annan människa. Att möta människor jämlikt och se dem i ögonen, oavsett om de är muslimer eller vad de nu är för någonting. Det är den sekulärhumanistiska människosynen. Tack så mycket. Jag förstår att du tycker att det är orättvist, Tommy. Någon måste ändå avsluta det här. Innan vi avslutar helt hållet så skulle jag inte, vår värld har ett litet meddelande. Tack så mycket. Jag heter Per-Erik Mansson och jag är kyrkoherde i detta tempel som dyrkar tre spännande gudinnor. Men jag ska inte predika, för jag vet att Christer, han gillar inte folk, eller gillar inte präster som predikar på stora flyktingarna. Men jag ska bara säga att det råkar vara så att på söndag så har vi ett program där det är en styrelseledamot, en förrättad styrelseledamot i Humanisterna, P.C. Jersild, den kände författaren, kommer hit och berättar om sin allra senaste bok som heter Den stökiga psykiatrin. Och den är både rolig och ömsint och fin, denna bok. Och jag tror att föredraget på söndag blir någonting i samma stil. Så då är ni välkomna om ni vill veta lite om den här föreningen, så kan ni, får ni ta vår senaste medlemstidning, den ligger där. Tack. Vår förening heter Vendelas Vänner, det sa du inte? Nej, ja, vår förening heter Vendela Svenner efter Vendela Hebbe. Och så har vi dotter Signe och så har vi sondotten Molly Faustman. Det är dessa tre oerhört spännande kvinnor som vi jobbar med i detta hus. Kort reklam. Det är så här att Christer har precis kommit ut med en bibel. Min bibel? Ja. Den kostar 300 spänn i bokhandeln och han säljer den här för 200 spänn. Bara för att ni är så snälla och kommer hit. Så om ni vill så finns det ett gäng böcker här. Och nu alla, ett stort tack till Christer, du får ingenting att ta med dig annat än ett ansvar. Och en gåva av en bok till Tom om humanism. Tack så mycket. Stort tack. Tack så mycket.